det var så fint som du sa att ingenting är förlorat, men mycket står på spel. Det tänker jag är ofta vad jag försöker liksom förmedla också faktiskt. När jag är runt och pratar och läser och så här, att om det finns ett enda budskap på något sätt som jag skulle vilja skicka vidare med människor, så är det just det. Och bara det i sig upplever jag som en så otroligt liksom kontroversiell intervention i samtiden. Att säga att historiens utgång är oviss på något sätt. Att det är nästan det mest liksom radikalt socialistiska man kan hävda i denna tid. Att det faktiskt går att intervenera i samtiden och organisera sig. Så jag tycker att det är viktigt att vi säger det, håller fast vid det. Också för att människor inte tror det, tror jag, numera. Ja, det var inte det jag skulle prata om. Jag ville bara säga lite nu, jag blev så glad för att du sa det. Precis, jag är från den här stan och från det här huset, höll jag på att säga. Jag har tillbringat så mycket tid här, men numera sedan lång tid tillbaka så bor jag i Stockholm. Dessvärre och bättre. Så jag ska vidare dit i eftermiddag, men jag är jätteglad att jag får stanna till här och ha den här stunden med er. Jag håller på med litteratur på olika sätt och skriver poesi. Det är liksom det som är mitt liv och min ingång till rörelsen, kan man väl säga. Och jag försöker liksom ständigt hitta olika sätt att kommentera, gripa in i den pågående politiska verkligheten och dess konflikter med liksom diktens hjälp, kan man säga. Till vissas glädje och andras förtret. Så måste det väl vara. Och mitt senaste försök, det är en bok som kom i september nu. Som är en diktsamling som heter Åsnans år. Ser ut så här. Där jag har liksom tagit mig an det som jag vanligtvis skriver om genom åsnan som figur. Med åsnan för ögonen på något vis. Och nu har jag en 20 minuter mer, så jag tänkte bara helt enkelt läsa ur den här boken. Ja, vad tror ni? Vi gör så. Jag är liksom ovan vid att sitta ner, men vi kanske går och testar det. Ja. Tänk att något så bespottat kan gjutas i porslin, säger jag till min dotter på loppisen. Hon tittar upp från det begagnade pusslet, ser den kantstötta packåsnan med dammig grå päls och förorättad uppsyn som har hittat bland kärnsteråden. På persiska förklarar jag, finns det två ord för åsna som båda är en förolämpning och ett tredje som är åsneöra. Men det betyder kanin. Jag bär hem åsnan och ställer den bredvid spisen. Fyller korgarna med gurkmeja och kanel. Min dotter sticker in en tandpetare i munnen så att höet hänger ut. Jag stryker min vän över öronen och viskar. Nu är det du och jag, lilla dysterkvist. Vid hoven förr i tiden prydde man borden med figuriner som avbildade politiska händelser för att förse middagssällskapen med samtalsämnen. Vi ställde fram miniatyrer av oss själva i porslin, avsedda att leda uppmärksamheten från och till oss själva. Gör oss aptitliga för vilken makt det nu är som håller oss gisslan. Slokar med huvudet mellan två motbjudande hötappar. Åh, djurvärldens proletär, hur många gånger din vikt har du burit? Allt mervärde du ger upphov till och allt löje du får i gengäld. När piskan inte viner dinglar moroten som en ouppnåelig belöning. Och hästens jämlike blir du aldrig. Vilket öde för ett kreatur. Jag kan ta dina korgar nu.
Vi hänger upp en färgglad piñata i taket och instruerar barnen att ställa sig på led. En efter en svingar de brännbollsracket tills först glittret och sen godispåsarna faller ut. Barnen sätter sig i klungor på golvet, byter klubbor mot sega råttor och härjar sockerstinna tills föräldrarna kommer och vi andas ut. Efteråt säger min dotter att enhörningen var det bästa. Men såg du inte öronen, svarar jag. Den där stackaren ni slog i bitar var inget sagodjur. I en park i Gaza står en djurskötare. Barnen älskar att besöka oss, säger han. Det finns ingen annan tillflykt här. Allt är dyrt till följd av belägringen. Vi har lånat pengar från släktingar och vänner. Vi har smugglat djur genom tunnlarna från Egypten. Under kriget, berättar han, dog många. Ovanför oss flög planen. Vi kunde inte utfodra djuren. När vi äntligen återvände hittade vi strutsar, apor och tigrar döda. De flesta dog av hunger. Några hade skjutits ihjäl. Djurskötaren stryker manen. Zebror, förklarar han, är dyra och vägrar gå i tunnlar. Så vi köpte två vita åsnor och målade dem med hårfärg och maskeringstejp. Vi måste bättra på ränderna varje månad, men det är billigt och de flesta går på det. Och till skillnad från riktiga zebror får barnen rida. En organisation vid namn Fristad åt åsnor i det heliga landet anklagade oss för djurplågeri. Men jag försäkrade dem att våra zebror slipper den tunga last som dragdjur måste bära. En åsna bär på en människa. Herrens ängel ställer sig i vägen med sitt svärd så att åsnan får gå ut på åken. Människan ser inte ängeln och slår åsnan för att få upp henne på vägen igen. Då öppnar Herren åsnans mun och hon säger, vad har jag gjort dig? Människan, du gör mig till åtlöje. Åsnan, om det fanns en annan verklighet än den vi beslår varandra med. Du och jag bundna till varandra som flod till lem. Mäter du aldrig avståndet mellan ditt huvud och mina hovar? Om det fanns en ängel i den här historien, åt vilket håll skulle han färdas? Oxen råmar åsnan är väl också ett dragdjur. Kamelen brölar åsnan har väl också låtit sig bestiga sedan tidernas begynnelse. Varför är det just vår art som ådragit sig löjets skimmer? Varför är vi hackkäcklingen i hönshuset, fårskallen i flocken? Varför ska just vi bära hundhuvudet? Vi vill också slitvargar som dromedaren. Vi vill också arbetsmyror som den där pantade hästkraken. Vad åsnan ser när hon blickar ut över åsen. En värld som vägrar anpassa sig efter hennes dimensioner. Hon betraktar hjortarna och korna och fåren hur de idisslar liksom sammanfallande med sig själva. Till slut tar hon till orda, till synes, till ingen. Det är jag, djurvärldens proletär, hör min anklagelse. I sekler har jag varit föremål för din hjärntvätt, men nu är det slut på det roliga. Dumbommen tar av sig dumstruten. Om ni kommer med piskan fogar jag mig, men ideologin har ni inget för längre. Det anstår mig inte att göra mig mindre åsna jag är. Det falska medvetandets epok är över. Hon galopperar över åsen och skriar mot solen. Hon har rakat av sig manen och hängt halsband om halsen. Färgat sitt skulderkors och fäst smörblommor i öronen. Hon jublar, hon skriar, hon ylar som vargen. Jag ska måsna varenda påsna era kråsna jag blåsna gåsar. Så för mig rimmar ingenting. Förr filosoferar åsnan, respekterade man mig. Okej, respekterade är kanske inte rätt ord, men man vidkändes åtminstone min existens. Man bemödade sig om en gnutta galanteri. Ursäkta att jag går med ryggen till, kunde man säga när man fullastad ledde mig genom öknen.
Inte alls, frun, kunde jag genmäla på bristningsgränsen. Blommor har ingen baksida. Man lindade in utsugningen i en viss finess. Nu har rovdriften avskaffat de sista smulorna av politess. Man dinglar inte ens en morot för motivationen. Priset på grönsaker stiger då ingen orkar spela teater när det ändå är fiskan som gör jobbet. En gryningspyroman härjar i trakten. Griskåren är förbryllad. En morgon står två hötappar i lågor. Nästa dag pyr en vedstapel stor som ett mindre matbord. Strax därpå hittas ett lager svedda lerkrus i ett dike. Till slut konsulterar man den enda åsnan i stallet som genast ser mönstret. Allt som går att bära brinner. Radical Ass Fraction har kallat till möte. Inbjudna är förutom åsnorna själva flugor och bromsar. På ett bord finns hösnittar och drinkglas med däggdjursblod. Åsnorna står och trycker i ett hörn och insekterna surrar i en skeptisk svärm. Till slut bryter en RAF-medlem isen. Hörni flygfän, nu slutar vi gå som katten kring het gröt. Vi har bjudit hit er idag för att föreslå vapenvila. Vi biter oss själva i svansen om vi inte sätter stopp för arvsfejden. Det är på tiden att vi går samman mot vår gemensamma plågoande, parasiten i toppen av näringskedjan, Homo sapiens. I tusentals år har hon styrt över planeten, men hon har inte räknat med att hennes fiende ska sluta fred med sin fiende och gå till motangrepp. Tillsammans har vi makten att tränga henne tillbaka till sin stenåldersgrotta. Vi föreslår en klassisk flerfrontsstrategi. Ni tar hand om huden så siktar vi mot njurarna och kommer ni över bensin har vi en tändsticksask. Det hörs ett missnöjt mummel men till slut slår sig parterna ner kring förhandlingsbordet. De överlägger hela dagen. Kohandlaren villkoren. Just som fredsfördraget ska undertecknas hörs ett skri. En broms har bitit en åsna. Vid en kolgruva står Ior och agiterar. Våra dagar är ett ändlöst slit, frustar han. Varje morgon hukar vi för att komma in genom en minimal öppning och väl där inne väntar en hetta så olidlig att helvetet framstår som en rekreationsplats. Tunnlarna är trånga, när som helst kan de rasa in och ingen rast är i sikte förrän vi burit vår vikt ut i ljuset. Och människorna som påstår sig dela våra bördor, var är de när våra luftvägar slammar igen av damm, när våra spenar och klövar härjas av blåsor? Kamrater, vi kan bara få det vi är beredda att slå bakut för. Anslut er till de fria åsnornas förening. En tid efter det misslyckade mötet skriver en utbrytargrupp ur RAF ett brev till förbundet Flugor utan herre. Fruktade kamrater, vi har noterat att ni lever loppan i värmen. Trots att det gick åt skogen sist sammankallar vi till nya fredsförhandlingar. Denna gång gör vi klokast i att lämna de oförbättliga bromsarna utanför. Sen sist har vi fått propåer från annat håll, från krafter som verkar i Homo sapiens egna läger. Men vi föredrar att ta hand om saken oss djur emellan. Vi kan inte slå följe med människor som förkunnar att vi ska emanciperas av djurvänner och småborgare. Djurens befrielse måste vara vårt eget verk. Åsnan har ingenting annat att förlora än sina korgar, liksom flugan borde sluta trälla runt och gnälla över fälla och smälla. Denna gång blir det knytkalas. Medtag det ni önskar äta och dricka. Mycket ska sköra öron höra, fräser åsnan och sätter sig på tvären vid ett vägskäl. Minns ni inte vem som kastade grus i den första ångmaskinen? Minns ni inte vem som höjde varningens horn när ni byggde automobilen? Minns ni inte 100 000 kamrater friställda över en natt, sjuka av kolröken som steg mot himlen? Och här kommer ni med mössan i hand och vill få mig att rädda er ur knipan.
Säger att vi alla sitter i samma motorbåt. Säger hoppsan så det kan gå. Hoppla, full fart fram. Bäst att ni skaffar er vingar. Mina tjänster är inte tillgängliga. Hellre dör jag i en skogsbrand än bär en enda miljömarodör till människan. Du är en intelligent åsna, säger stoet till sitt föl. Sluta säga att du vill vara häst. Men mamma, mamma, mamma. Nej älskling, inga män. Men mamma, stämmer det som de säger? Är det sant att vi är det trögaste djuret? Att vi är det lataste som gått på fyra ben? Att vi är fattiglappar överrepresenterade i dumbomstatistiken? Nej älskling, lyssna inte på det örat. Det stämmer inte. Ja men grisen då mamma? Stämmer det med grisen? Vad pratar du om älskling? Vilken gris? Stämmer det att grisen är det lortigaste djuret? Ja, det stämmer tyvärr. Håll dig borta från grisen. En sionistisk milis skickar en åsna lastad med sprängämnen till en marknadsplats. 20 palestinier dör när laddningen detonerar. En livstid senare svarar palestinierna med en explosion vid en busshållplats, men åsnan som burit bomben blir det enda offret. En djurrättsorganisation skickar brev till Palestinas president i husarrest. Ber honom vädja till sina anhängare att inte blanda in djur i konflikten. På Västbanken målar en världsberömd gatukonstnär en israelisk soldat som granskar en åsnas dokument. Protester utbryter bland palestinierna. Varför är inte soldaterna avbildad som åsna? Man får intrycket att vi är idioter. Målningen avlägsnas och hamnas på konstmarknaden, men när den säljs på auktion i USA budar ingen. Den globala handeln med åsnor har exploderat. Huden kokas till en salva som anses bromsa åldrande. Tillverkningen har fått priset på åsnor att skjuta i huden. Djuren förökar sig inte längre i samma takt som de används. Dessutom har åsnorna börjat dö för egen hand. Det saknar inte motsvarighet i djurriket. Delfiner i fångenskap kan i hög hastighet ramma huvudet mot akvariets väggar. Hundar kan springa in i sin ägares begravningsbål och valar vet vad de gör när de strandar. En åsna packad med tunnor hoppade ner i Nilen. Lasten flöt på vattnet och klarade sig, men djuret sveptes bort mot sin sjögrav. Myndigheterna rekommenderar människor att vara mildare mot sina åsnor. Behandlingen som ordineras är mat och vila och den svindlande känslan av att någon gång komma ifatt sin morot. Under fordismens glansdagar levde en strävsam åsna som knep käft i hopp om befordran. Hon gjorde ett så okländerligt jobb att hennes husbonde ville veta om hon kunde leverera likvärdigt till en mindre kostnad. Husbonden halverade matransonen och åsnan fortsatte prestera. Hon klagade inte, eller kanske hörde ingen hennes klagan eftersom hennes röst var så svag. Varje dag skar husbonden ner på födan tills han en dag tog bort det sista återstående halmstrået. Men hur kunde det hända? Utbrast husbonden när han strax därpå fann åsnan död. En gråtande mär står på prispallen i konfettiregn. Herregud, stammar hon, jag kan inte fatta att jag vann årets åsna. Jag visste att jag skulle göra bra ifrån mig i hoppning och lydnad, men full pott i teknik hade jag aldrig vågat hoppas. Den här guldpiskan är ett kvitto på att mina mödor inte varit förgäves. Jag vill tillägna den alla som trott på mig. Till min mor, mulan som mot alla odds avlade mig till sin avbild. Till min far som sa att jag kunde galoppera hur långt som helst. Till min människa, den hyggligaste homo sapien som gått i ett par ridstövlar. Utan er hade jag aldrig stått här. Tack, räcker inte.
Alla liknelser mellan oss och bakre kroppsdelar är helt korrekta, utbrister en medlem i RAF under ett möte. Vi är proletariatets förbannade rövhål. Det är dags att ta makten över hetsjakten, förvandlas till de okvällningsord vi anklagas för att vara. Våra forna kamraters försök till assimilering har nått vägs ände. Om människan behandlar oss som skit ska hon inte undkomma stanken. En frände på andra sidan bordet fyller i. För länge sedan fanns ingen skillnad mellan oss och homo sapiens. Liksom vi strövade hon över savannen, levde i samklang med tidvattnet. Liksom vi var hon ett stycke kött som agerade enligt tyngdlagen. Liksom vi slickade hon sina ungar rena i skymningen. Hon började i munnen och slutade i ringmuskeln. Det var innan hon förväxlade utveckling med utsugning och framsteg med förslavande. O tempora, o asinus, o mores. Jag har tänkt på så, Frustarförbundets nyaste medlem. Om vi är proletariatets rövhål, borde vi inte också vara rövhålets proletärer? Är inte anuset en liksom universell erogen zon, bortom det förödande skillnadstänkande som människan har pådyvlat hela djurriket? Finns det inte i rektum en revolutionär potential som kan omkullkasta hela den rådande ordningen? Borde inte åsnans befrielse därför börja i sänghalmen? Nej, men inte nu igen. Jag orkar inte, säger den enda medlemmen i kostym. Varje gång vi ska planera en aktion kommer du dragande med din rumpidentitet. Över en fristad för förrymda åsnor hänger en träskylt. You are a donkey, Mr. Danger. Här finns morötter i överflöd och inte en människa i sikte. Här är flugor utrotade och vinrankor växer bredvid vildäpplen. Åsnorna strövar fritt och rullar sig i dammet. Släcker törsten och dansar i vattenbrynen. När skymningen faller värmer de sig vid elden. Där brinner piskor och skygglappar, selar och betsel. De håller varandras hovar och sjunger. En visa om djur, snabba som vinden. De är inte på väg någonstans som de bär på inget. Pioner, gnäggar de. Pioner till pionjärerna. Rosor, viskar de. Rosor till revolutionärerna. Vi har brutit seden och fängslat smeden. Om ni kommer hit ska vi slåss till sista skeden. Lyssna till vreden om ni värnar om freden. Den här heden är vårt eden. Men bara den som fritar en kamrat får rätta sig i åsneledet.